Ja, Daniela. Derbyhjälte i den första derbymatchen för damerna någonsin. Hur känns det? Det känns bra och det är kul att få möta AIK som är ett riktigt, riktigt bra lag. Ja, vad tycker du om hur fungerade deras spel? Och... De kom med en hög fart. De hade bra passningsspel och jag tycker att två perioder så var de ändå snäppet vassare än oss. Men vi fick in tre mål och Valentina Lisana tog massor med skott. Ja, vad tycker du om din egen insats då? Det kändes väl helt okej. Det är kul att få spela med Tina Jönström som är en oerhört duktig forward som gör mycket mål och mycket assist. Så att, det är en ära och sen att få spela mot som sagt första derbyt som är historiskt med så här mycket folk på läktaren, det är jättekul. Ja, du är både rekryteringsansvarig och spelande forward. Vad tycker du om dina rekryter? Jo, jag tycker de sköter sig bra. De är jätteduktiga och nu har vi ju en mix med spelare som har landslagserfarenhet och sen så har vi unga talanger som är på väg upp i damkronorna. Så att det känns som en bra mix. Vi får ta den här säsongen och bygga laget och sen till nästa år så får vi kanske förstärka lite till, tror jag.